Varsågod åklagaren och inled förhöret. Då tänkte jag höra med dig Norbert. Vet du vem målsäganden är? Nej, jag vet men jag känner inte. Nej. Har du träffat honom någon gång? Aldrig. Aldrig. Och den här händelsen den 14-15 april förra året, då, vad vet du om den? Alltså att han har det som hände med. Mm. Inte så mycket, bara det jag läst på förundersökningen. Okej. Okay. Men har du själv varit involverad på något sätt? Nej, på inget sätt. Kompisar som har varit involverade? Det vet jag inte. Nej? Jag har inte varit involverad någonstans. Nej, men du har inte varit med vid brotten? Nej. Okej. Okay. Och hur är det med mutant jacket för det här tillfället då? Vad är det med det? Har du haft telefonen då? Nej. Nej? Okej. Okay. Jag tänkte ändå höra med dig. Det finns på sidan 103 powerpointen, 53 i enklohäftet. Vad sa du i enklohäftet? Och då är det då den 15 april vid klockan 2.03 på natten. Och då skriver Micro Crocodile till Mutant Jacket och skickar bilder. Ja, men dina... Du vet inte vad det är för bilder då? Ja, men dina bilder så lyckas. Nej, okej. Okay. Men var det du som hade Mutant Jacket då? Nej. Nej. Men fortfarande, det är inga bilder som skickas. Okej. Okay. Mm. Så han är mikrokrokodil, han kanske på tvärs eller någonting. Okej. Okay. Sen så tänkte jag höra på sidan 124 powerpointen, sidan 76 i enklohäftet. 76. Ja. Där finns det då, där är Mutant Jacket som skickar också då. Och skriver, bror det är jag, Kams, CJ, Mario och du som tog bilden. Okay. Har du varit med och tagit bilder? Nej, men det står jag. Det betyder att den som har telefonen, okay. Och det är inte jag. Och det var inte nej. Okej. Okay. Och sen så tänkte jag höra med dig. Den 15 april klockan 02.30 så skickar Samcrab till Micro Crocodile. Det här finns på sidan 109 i powerpointen, 57 enkron. Ett foto. Vilken sida? 109 i powerpointen och 57 i enkrohäftet. 57. På en maskerad person som sitter och pekar med en kniv mot målsäganden. Okej. Okay. Och under det så står det hahaha, kolla Håkan. Ja, men det är inte jag på bilden. Det är inte du på bilden. Och det beror på hur man tolkar meddelandet också. Mm-hmm. Hur menar du då? Om det ska stå kommatecken där så... Soundcraft skickar till någon som kallas Håkan. För det ska vara kommatecken där. Mm-hmm. Och oavsett så kallas jag inte för Håkan. Så. Och det finns inget som tyder på att jag kallas för Håkan heller. Ja, men vi var inne på det förut. Du hörde ju det. Tutankhamons mobil. Så finns ju det här numret som du har sagt är ditt nummer som slutar på 6061. Exakt. Och där finns ju du inlagd som Håkan. Ja, men som jag sa innan, det måste vara autokorrekt eller någonting. Han skulle okay. skriva Hugo, det kom fram Håkan. Det är på samma bokstav det börjar. Och jag tror alla vet hur autokorrekt funkar. Det blir automatiskt. Det går in. Och han har inte bara ändrat det. Jag heter Anelad kanske. Och i Tutankhamons enkro så ligger ju Mutant Jacket inlagd som Håkan också. Det vet ja, men det där kanske är inte. Någon som kallas Håkan hade det för tillfället när han skrev. Och han la namnet Håkan. Men det är inte du som är Håkan då? Nej. Och det som de pratar om när de skriver här, kolla Håkan. Nej. Det är som jag sa, det beror på hur man tolkar meddelandet. Bara att du ska kolla, om det var kommatecken, det skulle stå här, kolla Håkan. Inte kolla Håkan, det är personen på bilden. Men oavsett, även om det är Håkan på bilden så är det inte jag, för jag kallas inte för Håkan. Mm. Och även på NFC så är det grad 0. Så inte ens de kan påstå att det där är jag. Micro Crocodile, han vill ju ha fler bilder på Håkan sen. Vilken sida? Var så det? Är det sida 60? Det är på sidan 113 i powerpointen och sidan 60 precis. Ja, men fortfarande. För det första, det är inte jag som åker. Och för det andra, det är inga bilder som skickas. Skickas det någon bild tillbaka när han skriver så? Han skriver att han vill ha bilder på Håkan. Det står skicka om bilderna på Håkan. Men skickas det några bilder? Men du,
Du menar att du inte är Håkan då? Nej. Det finns inga bilder som skickas. Mm. När han ber om en bild, det finns ingen bild som skickas tillbaka. Nej, det kanske inte skickas någon bild där. Nej, men han ber om en bild på Håkan. Mm. Ja, men det finns ingen bild. Så det skickas ingen bild. Nej. Men du är inte Håkan om jag förstår det. Och du menar att det är inte du på det där fotot heller? Det är inte jag. Det kan någon. Som Max. Polisen har ju pekat ut dig för det här fotot. Att det är du. Om NFC inte kan peka ut... Men du kan väl bara svara nu istället? Okay, ja. Polisen har ju sagt att det är du. Vad har du för kommentar till det då? Det stämmer inte. Mm. Och han polisen som påstår att det är jag. Jag har knappt träffat den människan. Så jag förstår inte att han kan påstå att det är jag när inte ens NFC kan göra det. Och jag tror NFC vet bättre än han. Har du knappt träffat honom eller har du träffat honom? Jag vet efter namnet. Jag känner inte igen den. Mm. Och jag vet de flesta poliserna som jobbar i Vårbyområdet. Okej. Okay. Mm. Så jag tror inte att jag har träffat honom. Kanske när jag ser honom, jag känner igen honom. Mm. Men jag kan säga redan nu att det inte många gånger jag har träffat den där polisen. Mm. Ja, nej, men då har jag inga fler frågor, tack. Har du kvar Ring Wiberg frågor? Nej tack, jag har inga frågor. Någon annan som vill ställa frågor? Nej, men då är förhör.